Vi fortsätter resan i C-Sharps wunderbara värld och kommit fram till kapitlet som handlar om struktar. En strukt är en datatyp som vi själva har bestämt vad den ska innehålla. En strukt är en komplex eller en abstrakt datatyp och den gör vi själva. Låt oss säga att vi är ansvariga för en sån här videouthyrningsställe. Vilket jobbigt ord. Vi har våra kunder i vårt register och en kund är en människa och människor har väldigt många egenskaper. Till exempel så har ju människorna en viss kroppslukt och de har en viss skostorlek, och det vi behöver fundera på är om det här är intressant information för vår videouthyrningsregister eller inte. Mitt inlägga förhoppning är att svaret är nej på den frågan. Vi är inte intresserade av hur en person luktar exempelvis. Det finns andra sidan saker som vi är intresserade av. Vi är kanske intresserade av personens namn, personens telefonnummer, personens medlemsnummer och personens adress. Som ni hörde så sa jag personen väldigt många gånger. Och alla de här informationsklumparna, namn, adress, telefon och så vidare, alla de här informationsklumparna kan vi lagra tillsammans. När vi lagrar de här informationsklumparna tillsammans så har vi skapat oss en datatyp som vi kan ge ett namn. Låt oss kalla datatypen för person. Och personen innehåller datamedlemmarna som vi extraherat ur den här verkliga människan. Vi kan skapa oss en strukt som vi kallar för person. Och strukten person innehåller datamedlemmarna som vi är bekanta med. Sträng namn, sträng adress, int telefonnummer, bol, gift eller vad det nu må vara. Vi kan lagra alla datamedlemmarna som hör ihop med personen på ett sådant sätt att vi skapar oss en strukt. Så det är precis det där vi ska göra. Vi ska skapa oss struktar och vi ska lagra struktar i en variabel. Och det tar vi oss att igång med och tittar på direkt, tycker jag.